Vi kan till hit nummer 8 i 400 meter frisim damer. Bana nummer 0, Linnea Zetterlund Järfälla. Bana 1, Nora Segerström SKK. Bana 2, Kertu Normi från OSK. Bana 3, Elin Lindqvist från Järfälla. Bana 4, Vendela Hillström från Neptun. Bana 5, Madicken Eriksson Neptun. Bana 6, Aino Rantana från OSK. Bana 7, Stella Donning från OSF. Bana 8, Moa Arvehed från Järfälla. Och bana 9, Dimitra Cirona från Järfälla. Vid 200 meter så är det Iris Hanski från OSK som vänder först på sidan 2.21.67 före Amanda Takara från Väsby sidan 2.23.43 och Hanna och Emil Väsby på sidan 2.28.45. Nummer 8 på 400 meter frisim.